Men då var vi live, Anna, vet du. Då var vi live. Village Resident Evil gameplay-demo släpptes för... hur länge sedan var det nu då? 45 minuter sedan ungefär. Så att vi snabbar på pucken, vet du. På spelberoende. Vi ska täcka skiten. Vi ska gå över det. Allt ska bli nice, okej? Okay? Så att... vi kör. Detta gameplay-demot släpptes nu, som sagt. 30 minuter har man på sig att köra. Sen slänger de ut den. Vi får inte spela mer. Bört med. Och väck med. Och rätt ut bara. Så att jag tänker mig att vi kör ganska aggressivt liksom. Och så köttar vi. Ser vad vi kan få fram. Och vad vi kan hitta som är gött liksom. Så att vi kölar liksom. Vi kölar. Jag läser ingen chatt och sånt där. För jag hinner inte riktigt med det. Difficulty. Ska vi köra casual? Bara för att känna på åt känslan liksom. Jag tänker det. This demo is limited to 30 minutes of gameplay. This demo can only be played online. There's no... Ursäkta mig. Dricker bärs. Skål. Vi kör. Ethan's daughter Rose has been kidnapped. He's now... Okay. He comes across an old woman. Trevligt. In life and in death, we give glory. Hello? You shouldn't be out here. It's not safe. What the hell? Hey, can you hear me? It's you. The child's father. Child? Hey, wait. Do you mean Rose? Is she here? Rose, yes. She is in great danger. Since Mother Miranda brought her to the village, we have fallen into darkness. What are you talking about? The monsters? Och där är hon borta. Castlebear heralds danger. They're coming. No, wait. Where's Rose? Who's Mother Miranda? The bell tolls for us all. They're coming again. Rose is here? Okej, nu kör vi. Nu får vi skynda oss här. Vi kör återvändsgränd. Fan också, förlora tid. måste kötta. Ceremony site. Vart fan sa de att jag skulle någonstans? Vi går uppåt hit, va. En getaböck. Okej. Okay. Här har vi en dörr då. Det står någon slags djävul, men vi saknar ett face och ett face. Så vi får försöka hitta ett face då, helt enkelt. Kan det finnas ett face här inne? Oj. Ja, där har vi fan ett face. Fan vad bra vi är. Det går fort. Allt är gött. Ja, det ser ju snyggt ut alltså. Men det funkar alltså. Det funkar ju med handkontroll liksom. Men man vill ju ha det goe. Mustempo när man spelar såna här spel alltså. Röra sig snabbt och gött och fan hans måste. Den där såg jag hänga där i title screen tror jag. Åh, vad är det då? It's full of flower. Åh! Oh! Fan! Satan! Nu jävlar snackar vi. Vem var det som sa något? Nej, just det. Passar jävligt noga. Gunpowder? Ah. Så man får ju säkert... Fan, vad det jag hittade då? Ingen aning. Kommer inte någon jävel nu, va? Nej. Åh. Aha. Så man kan stänga in sig i rum liksom. Ändå rätt nice. Ja. Bertmet. Var det en varulv eller? Vart är de? Det här känns inte bra. Det är någonting här borta. Vad är det där för något?
Break. Ah, soft. Där rörs något. Ah! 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 Oh, jävlar i det. Satan. Skjut. Nej, jag har inget skott. Okej. Close the door. Please. Hey, what are you doing here? Stay back. Oh, jävlar i det. Whoa, it's okay. I'm not gonna hurt you. I'm just glad to see normal people at last. Have you seen any other survivors? No. They're all in Louise's house. And she's not answering and the gate is locked. Quiet, girl. He's an outsider. Oh, fan. Oh. Shit, we're sitting ducks in here. Can your old man walk? No. One of the monsters cut him. He's lost a lot of blood. We have to get into Louise's Shh, house. Quiet. There must be a way inside. Stay here. Be quiet. And don't move until I get those gates open. Okay, find shelter in Louise's house. Hade du något gött här inne eller? Kan man hitta något nice? Okay. Kan jag få ihop lite mer ammo eller? Jag har ju fan pistol. Ja, då så. Oj, fan. Picadoll, för fan. Jag kollar ju aldrig vad det är jag hittar för någonting. Okej, men jag har ju... Jag har väl en sån, eller? Jag kan crafta. Key items, treasure. Men jag hittade ju en grej förut. Okej. Hur kör vi? Nej. Den jävla varulvsjäveln. Åh! Nej! Uh-oh. Okej, död antar jag. Ah! Död. Där. Död också. Okej, så det är HS som gäller. Uh-oh. Ja, två skott kvar. Nej. Oh, shit. Okej, scrap. Oh, shit. Nej, gå över. Kan jag pausa liksom om jag öppnar inventory? Ah! Nej tack. Här har vi något. Vad skämtar ni? Okej, jag kan göra så här. Så. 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 De ruttnar bort. Här kan man göra någonting då. Nej, kanske inte så. Där har vi något. Allting. Fan, har ingen jävla vev. Ja, det var ju här. Jag gick in. Nu börjar man ju bli lite stressad då. Man vill ju få ut så mycket som möjligt av detta. Och nu känns det ju som att... Dra ut på tiden lite. Här är också en vev som saknas, antar jag. Vad fan, ni behöver en jävla veva jävel. Nej. Åh. Oh. Mer scrap. Jag dödade alla varulvarna i alla fall. Jag tänkte att de kanske inte ens gick och döda, men det gick alldeles ut mig. Nej.
Här bortifrån vi kom. Här uppe har han tvärt. Nej. Jag kanske ska bort dit ändå då. Här är ju precis i början liksom. Något skys här. Nej, inte direkt. Kan jag inte påstå. Här ligger de. Och söver. Nej. Sånt här är ju större till såna här spel med kontroll just. Själva lootingen och gå runt och titta. Och då är det ju fruktansvärt mycket godare med mustangentbord alltså. Fruktansvärt mycket godare. Här borta finns det ingenting av intresse direkt eller? Nej. Ja, där har vi något. En herb. Don't mind if I do. Här borta finns också någonting skojs kanske. Nej. Ja, det känns inte som att vi kommer hinna så långt. Man går ju runt i blindo liksom. Och den är ju den liksom. Guess this leads to the castle. Och den ska vara typ där. Nej. Så. Så har vi en kvar då. Nästa demo ska ju vara uppe i slottet har jag hört. På ryktesvägar. Där uppe har jag redan testat, ja. Men vad är det man ska göra här nere då? För nu har jag ju dödat en jävla massa varulvar och skit. Här inne har jag inte varit. Det är lite mer skit. Shotgunskött. Trevligt. Flower. Jag kommer inte över nu, självklart. Ja, men gå över. Jaha. Nej, nu försöker jag lista ut vart tusan det jag ska, alltså. Här kommer man inte in. Har han något att ge mig, eller? Man kommer ju ingen annanstans där heller. Där har vi något. Åh, jag kan gå upp här. Och så in här. Ah! Det var inte det lättaste att fatta. Finns det något gött där inne? Nej. Måste alltid kolla, vet du. Måste alltid kolla, vet du. Nej. Man kan offra saker liksom. Med något. Mm. Vi kör. Så. Kom, kom. Ja, det här kunde jag gjort lite tidigare. Förlåt mig. Förlåt mig. He's not used to relying on other people. I'm sorry. Okay. Det är okej. Won't we? Safer here than out there, that's for sure. Hey, do you know anything about what's going on around here? It doesn't make any sense. Mother Miranda has always protected us. Nobody's answer. Father? Jävlar, ja. We have to get inside. Ja. Och hur fan ska vi göra det då? Just hold on a bit longer, Papa. Kan jag gå över här? Nej. Hello? Anybody home? Maybe a familiar voice.
Louisa! Open up, it's me, Elena! Direkt, oj jävla. Stop shouting, you'll draw the monsters! Julian, calm down. Who's this? A friend! Stay back. Father, for God's sake, Julian, let us in. No, they'll smell the blood, you'll endanger us all. My father will die out here! But that's not my problem. What's going on? These people want to let a dying man into our home. Come now, these people are our friends. Go on, go inside. Come now, this way. You're not from this village. No. I'm Ethan. Julian, go make yourself useful and check the grounds. I said go! Well, if Elena trusts you, then so do I. Come inside, Ethan. Tackadackar! Wait here. I'll check on the others. Ja, jag kan inte vänta här. Jag har ju tid på mig för fan. Får vi titta runt lite. They broke in again. Ja. Okej. Okay. Åh, gamla familjefoton. Trevligt. Ja, trevligt. Titta lite bara. Vart är de goa bilder? Nej, jag har inte gjort något. Oj, förlåt. Jag är redo, jag är redo. Yes, här kommer jag. Tjena, tjena. Jag har inte gjort någonting. Nej, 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 nej. Det är bra grafik alltså. Det är bra grafik alltså. What the fuck is this? Outsiders, you're gonna get us all killed. Quiet, Anton. He helped Leonardo and Elena. We were doing fine by ourselves. Please, Ethan. Take a seat. Tack. Tack, tack, tack. Is this all that's left? From your entire village? All that's left? All that's left? There is no one left! A worthless invalid! A stupid, wailing bitch! And you! You drag a bloody man and an outsider in here like it's nothing? And expect to be all safe? There is no safe! Every sorry bastard out there has been ripped in half. But tomorrow? Scared. Tomorrow we'll all be dead. Just like her damn husband. Put a sock in it, Roxanna! That's enough! This house has protected my family for generations. And drunk or not, you are all welcome and safe in here. Whatever. Can someone please tell me what the hell is going on here? We don't know. One day we were a quiet, devout village, and the next, the monsters came and attacked us. And they kept coming. Wait, Louisa, and where is your husband? Did they? No. No, he is out there. Somewhere. He went to get help. Yes, yes, that's... That's it. He went to fetch help. Let us pray. For him. For all of us. Good idea. Come. Gather. Great ones, hear our voice. Together as one in reverence, we call on thee. Within the endless dark, to deliver us into fate's hands. As the midnight moon rises on black wings, so we make our sacrifice and await the light at the end. In life and in death, we give you glory, Mother Miranda. Oy, oy, oy. The tea should be ready. Come help me, Elena, please. That prayer, I've heard it before. There was an old woman near the graveyard. You mean the hag? Some bitch is crazy as a bag of rats. There is wisdom in her devotion, though. And I hope it protected her, as it shall protect us. What the fuck are you doing? Leonardo, what's wrong? Are you okay?
Father! Elena, no, stay back! No, let me go! Nej. Let him go. Jag trodde att jag skulle springa så jag vände mig om, men det var fel. Gone. Leave me alone. No, we're getting out of here together. Det var bra. I gotta get out of here. Måste ju skynda oss, vet du. Här borta. Jag kan inte kolla på grafik. Jag får kolla på efter. Truck key. Jaha. Clues, säger du till mig. Där. Tack. Gunpowder. Oj. Nu kör vi. Damn, the fire's moving fast. Så gör vi så. Men det är bra. Men det är bra. Step back. We can bust out with this. Hop in. Babe. Oj oj oj. Vad fan gör du nu? Ja, bilen brinner lite. Vad händer nu? Åkte vi genom golvet? Are you all right? I'm fine. Let me back up again. The fire. There isn't any time. Uh-oh. Nowhere to go but up. Oh. Grab on. Hurry. Come here. Let's move. Gå nu för fan. And try not to breathe in the smoke. I know. Thank you, Ethan. Nej. You're kind. Repair. I hope your family is safe. Jävlar i det. It'll hold. Säger han nu. There. That's our way out. Oh, thank God. But what then? The village is still full of monsters. Ut. We can't fight them. There's too many. Hey. Hey, don't talk like that. We'll find a safe house to put you in until I can find my daughter. My hunch is she's in that old castle. No. The place is full of nothing but blood and death. And I don't want to be alone while you're... Father? Elena, no. That's not him. Not anymore. He said my name. Wait, it's not safe! Stay there! Come on! Give me your hand! Ethan, go! Save your daughter! Elena, don't give up! Reach for me! Mörkt. Det är mörkt.
Det är mörkt. Kan vi gå ut nu? Tack. Springer vi. Gå nu, Ethan, vad fan? Gå nu. Kom igen. Fuck, is this happening again? Shit. Ja, det kan man undra sig, va? Oh, jag flyr. Nej. Vad fan ska jag nu då? Skulle jag inte dit? Nej. Ah. Där har vi den sista biten. Ge den till mig. Fort. Oj. Okay. What was that? Här kör vi. Där går hon tanten igen. Tjena. Otrevlig jävel. Otrevlig jävel. Där. Och jag vet inte om de säger att demot är 30 minuter. Och att... det tar så lång tid att klara det ungefär. Eller om man har 30 minuter timer. Jag vet inte. Nej, okej. Okay. Så det är nog ungefär så. Jag tänkte att man skulle fortsätta. Completion time. 25 minuter och 20 sekunder. Så är det snabbare än vad de säger. Snyggt. Ja, det verkar ju bra alltså. Det verkar ju bra alltså. Vi kollar på den nya trailern en gång till också. Ja, för fan. Så vi peppar upp lite. Det var där vi var. Eller? Louise? Hette hon inte så? Smaka gött där. All that's left from your entire village? All that's left? There is no one left. We can bust out with this. Lycans and gentlemen, we thank you for waiting. And now let the games begin. There is no safe. Every sorry bastard out there has been ripped in half. Tomorrow we're all be dead. No, let me go!
Ja, nu börjar hypen bli real alltså. Nu börjar den bli real. You killed Mia. Now do me and finish the job. Åh, det ska bli så gött. Det ska bli så gött. Vad man längtar, va? Vad man längtar. I maj, då jävlar kommer det ut. Då jävlar kommer det. Ja, ja, det kommer fler demos. Jag tänker vi täcker dem. Nästa gång kanske Daniel ska täcka nästa del. Kan vi turas om lite? Vad står det här då? Village Castle. Ah, just det. Precis. Så här ser vi då. Den 25 april. Det är nästa vecka. På söndag. Då kommer också... Då kommer Castle. Och då är det dags att springa runt där inne. Och då har man också en 30 minuter på sig. Sen så kommer Village och Castle. De har en, totalt en timme. Men det är väl samma skit då, antar jag. Ungefär. Så att det är ju inte superintressant för våran del kanske. Men skitbra. Vi säger så. Så ska jag spela in podd nu. Det blir sky. Så får ni ha det bäst i hela världen. Ha det gött. Hej då!